på er och välkomna till min bullet journal video för maj månad. Och som ni märkte så la ju inte jag upp en bullet journal video för april. Och jag ska förklara varför. Det var så här att vid det tillfället så var det verkligen så här att corona drog igång väldigt rejält. Det blev ju så att med mitt jobb så saktade det in och jag hade inte så mycket att göra. För att jag började med bullet journal för att kunna organisera upp mitt liv. Och när jag sen inte hade någonting typ att organisera så tappade jag motivationen och visste inte så här, aha, vad gör jag nu med det här då? Så därför blev det aldrig så att jag började med april månad. Men sen när det var typ runt den 10 april så bestämde jag mig för att göra april månad trots allt. Så jag tänkte att ni kan få se en liten snabb flip through på de få sidorna som det blev. För att jag kunde inte göra någon mood tracker eller habit trackers. För att jag hade ju gått in för långt in på månaden, så det var ingen idé. Så istället för att ha en vecka på ett helt uppslag så hade jag en vecka på en sida istället. Så nu är det då dags att planera maj månad. Och jag har ju varit besatt av spelet Animal Crossing sen jag fick det av Nintendo skickat till mig. Jag är så tacksam, så jag har ju spelat det spelet så mycket. Så då tänkte jag att jag ville så gärna göra en månad med Animal Crossing. Jag kom ju på den här idén. Men sen så såg jag att Amanda Rageley, eller jag tror man uttalar hennes namn så, att hon hade lagt upp en video med ett Animal Crossing tema. Och när jag såg den videon så var det tack och lov så att hon hade gjort så att det inte är så tydligt att det är ett Animal Crossing tema. Så jag tänkte bara yes, jag kan göra det Animal Crossing som jag ville, trots allt. Så för uppslaget av månaden så gjorde jag liksom den här loggan med Welcome May, så som att det är Welcome to Animal Crossing. Tyckte jag var kul. Och sen försökte jag rita karaktären Isabel från Animal Crossing. Jag är ju verkligen inte bra på att göra typ sånt här cartoon-aktigt, så att jag är inte så här extremt nöjd. Men alltså så här, det är kul att göra något som man inte är så bra på eller har övat på innan. Så att det är ju en träning, vilket är kul. Min katt Alfons håller på att låta i bakgrunden. I'm sorry. Så gjorde jag såna här pratbubblor som man ser i spelet med lite olika quotes från spelet. Så exempelvis, never underestimate the value of being just who you are. Life isn't about being extreme all the time. Så bra. Och det andra är, and remember that bad times are just times that are bad. Och den sista är, why do people love diamonds? Don't they know that they're just shiny rocks? Man, I don't get it. Är min monthly overview för maj månad. Jag tycker såna här sidor är så bra, för då kan man planera månaden framöver, för att weekly spreads är ju bara den veckan man är på just nu. Så att då kan man skriva in saker som händer längre fram helt enkelt. Och jag vill ju också den här månaden att det skulle vara väldigt färgglatt och roligt, för att Animal Crossing är ju väldigt färgglatt. Och sen så gjorde jag så att jag ritade ut massa grejer från spelet. Lite olika frukter som man ser i spelet, sten, verktyg, vi har det signaturbladet och sen så en sån här ballong med ett paket som man ser i spelet som man kan skjuta ner. Och något jag får jättemycket frågor om efter såna här bullet journal videos, det är vad de här dubbelsidiga pennorna är ifrån, som jag använder väldigt ofta. Det är typ en tuschpenna, men att den har en vanlig tip och en brush tip helt enkelt. Jag har från två olika märken. Det ena är från Crayola Signature och det andra märket är Tombow. Recommend.
Och sen så skrev jag, well then, shall we get started? Vilket är ett standard quote från spelet. För min mood tracker så gjorde jag ett sånt här blad då som är signatur för spelet. Och då är den indelad då i alla dagarna för månaden. Och sen så har jag lite olika nyanser då av grön för att färglägga då helt enkelt. För både mood och habit tracker så försökte jag göra sån här skylt så som jag gjorde på framsidan med welcome May, för det är den man ser i spelet. För min habit tracker så har jag valt 6 stycken denna gången. Jag har varierat lite. Så denna månaden så trackar jag no spend, vakna innan 9, städa, vara med på samling med familjen, det att vi läser Bibeln tillsammans, rida, och sen tänkte jag, jag behöver en tracker för just Animal Crossing. Så då valde jag spela Animal Crossing så jag kan tracka det. Just nu med mina weekly spreads så vill jag att det ska vara så himla basic som möjligt. Och så som jag gjorde i april månad så gjorde jag såna här mindre boxar istället för långa rektanglar. Så att nu har jag fått in 14 dagar på den här sidan istället för 7 dagar. Så att det här blir inte riktigt en weekly spread med tanke på att den första 7 dagarna är onsdag till tisdag liksom. Men för mig spelar inte det så stor roll. Och sen på varje sida så har jag en liten box med notes för de 7 dagarna. Där jag kan skriva in lite saker som jag ska göra men att jag inte vet exakt vilken dag det ska göras. Att det blev en väldigt rolig och färgglad månad. Och ja, visst, jag måste öva lite på att göra lite cartoonaktigt. Jag har inte ritat sånt innan, utan jag har ritat mer realistiskt tidigare för det mesta. Är det så att du spelar Animal Crossing så har jag några frågor som du måste besvara i kommentarerna. Den första frågan är, vad heter din ö? Min heter Bokoloko. Fråga 2 är, vad har du för så kallad native fruit på din ö? Jag har peaches på min. Vem är villagen som du gillar minst på din ö? Jag har en flodhäst på min ö som heter Bertha. Och det är ju så att min sambo Carl bor ju på min ö. Och Bertha har en grej för Carl och flörtar med honom framför mig. Hon liksom pratar med mig och frågar så här: åh, vad är Carls favoritfilm och sånt där. Alltså, va? He's mine girl, back off. Så sjukt. Och vem är din favorit? Min favorit är just nu Axel. Jag tycker han är jättesnäll. Han bara tränar och bara lever gött och ja, han är skön tycker jag. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på den här videon. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!